I'm quite happy to be here, and I'm especially happy to have some of the distinguished speakers from around the world gathering here to help us with their expertise today. I've been asked to give some introduction, and I will be doing that in 15 minutes, and I will do that in Swedish. The slides, however, are rather self-explanatory, so that should not cause any problems. Jag tänkte börja med att prata om skillnaden mellan Antarktis och Arktis. Antarktis har ju en kontinent som är större än Europa, omgiven av ett kallt hav som ofta har is på sig, och det är långt till kontinenterna, de andra nationalstaterna. Sydamerika, Sydafrika, Australien och Nya Zeeland. Det finns inga erkända länder som äger Antarktis. Antarktis regleras därför av ett Antarktisfördrag som förhandlades fram i slutet på 1950-talet och som har lyckats hålla Antarktis fritt från stridigheter och som ett forskningens område. Detta trots att det finns överlappande territorialkrav från till exempel på halvön av Chile, Storbritannien och Argentina. Var får man fart på den här då? Kanske bättre att köra så. Ja. Ah, den var inte påslagen. Nej. Okej. Den ska slås på också. Till skillnad från Antarktis så har vi i Arktis ett havsområde som till stor del har varit istäckt, men som ni vet håller den här isen på att smälta, vilket ger en hel del problem. Dels får vi ökad sjöfart, dels öppnar det för ett fiske som ännu inte är reglerat. Och sen har de här länderna runt omkring olika önskemål om att det här vattenområdet ska kunna tillfalla dem som ekonomiska zoner. Nej. Nu vill den inte alls. Nej. Ja, ja. Det händer något konstigt där. I varje fall om vi kan få den tredje bilden nästa, så tänkte jag säga någonting om Antarktis. Och resten av det här föredraget kommer att handla om Antarktis. Det är det jag känner bäst till. Och det är mycket som händer där just nu. Man kanske tror att det är en kontinent som inte har exploaterats. Men så är ju inte fallet. Redan på 1700-talet var US Yankees där och slog ihjäl sälar för att ta hem pälsarna. På 1800-talet utrotades praktiskt taget pälssälarna i Antarktis. Och 1900-talet såg ju den stora slakten av de stora valarna i Antarktis. Så att det är inte ett orört område på något sätt. Det som sen hände var att på 1970-80-talet så kom fisket och krillfisket igång. Och det var det som gjorde att det blev nödvändigt att börja reglera på något sätt utvinningen av resurser i Antarktis. Och här har vi ett exempel på det som utlöste behovet av att ha en reglering på plats. Det fiskades vilt på en del arter, till exempel den här Nototenia rossii på 1970-talet. Och populationen kollapsade, har aldrig hämtat sig. Det finns alltså inget fiske möjligt att bedriva längre på den här arten. Det här var sovjetiska fiskefartyg som arbetade här nere, och de var ändå mer inriktade på trålning av krill på den här tiden. Det här är fångststatistiken över krillfångst runt kontinenten i Antarktis. Och som ni ser så har vi en topp här på slutet på 70-talet och sen en dipp omkring 82-83. 1982 bildades
CAMELAR, som är konventionen för bevarande av Antarktis marina levande resurser, och började reglera fångsterna som togs i området. Då var det för sent för att rädda den här fisken som vi såg på föregående bild. Men man kunde börja reglera fångsten av krill. Det som hände sen, det våldsamma dippet 1991, beror på något helt annat. Det beror på Sovjetunionens sammanfall. Då skickades inte längre den sovjetiska trålflottan ner och fånga krill längre. Och sen har krillfångsten långsamt byggts upp igen och ökar. Idag är det huvudsakligen Norge som tar den mesta krillen, med ett par specialiserade jättestora båtar som suger upp krillen ifrån havet. Och det som oroar idag är att kineserna tänker bygga likadana båtar, flera stycken, och vill också vara med på den här fångsten. Så att CAMELAR, den här regleringen, kommer att behövas. Jag har nämnt CAMELAR, som alltså är konventionen för bevarande av Antarktis marina levande resurser. På 1980-talet blev Sverige återigen intresserat av Antarktis. I början på 1900-talet var Sverige aktivt med utforskning av Antarktis. Vi hade en stor expedition 1901-1903, som jag kommer att återkomma till, i Antarktis. Men på 80-talet så blev Antarktis hett igen. Politikerna ville vara med. Sverige sökte medlemskap både i Antarktisfördraget och i den här CAMELAR, som ska bevara resurserna i haven runt Antarktis. Och vi fick medlemskap. Sverige blev medlem här mitten på 1980-talet. Och sen dess har jag varit på de årliga möten som hålls i Australien, där huvudkvarteret ligger för CAMELAR. Och som av en slump så börjar årets CAMELAR-möte idag. Men de ligger ju 9 timmar före, så mötet har redan startat där. Och tyvärr så måste jag säga att bakom Sveriges flagga vid bordet så gapade det 2 tomma stolar. Sverige var inte längre med på mötets öppnande, vilket inte har hänt de sista 30 åren. Jag återkommer till det. CAMELAR har det dubbla syftet att behålla ekosystemet och ekosystemets alla komponenter, vilket inte är så lätt när man samtidigt ska på ett hållbart sätt nyttja resurserna, fisk och krill. Men det är den här balanseringen som ni kommer att få höra mycket mer om av Stuart, som ska prata före lunch. Vi ska titta på några fiskerier runt Antarktis. Krillen har vi redan pratat färdigt om. Och ja, nu gick den där. Krillen har vi redan pratat färdigt om, men jag ska nämna någonting om Campsocephalus gunnari, som är en bra matfisk som också fiskades för kraftigt innan regleringarna kom på plats. Och så ska jag prata lite grann om toothfish, som på svenska kallas tandnoting. Det finns 2 arter, patagonisk tandnoting och antarktisk tandnoting. Denna mackerel icefish, andra hållet var det. Gunnars isfisk kan vi kalla den. Den är döpt efter Johan Gunnar Andersson, som deltog i den här expeditionen 1901-1903. Och det roliga med den är att den beskrevs av en av forskarna på Riksmuseet, Einar Lönnberg, 1905, tillsammans med 20 andra fiskarter som hade tagits hem från den här expeditionen. Här är beskrivningen. Och den var så pass viktig så den fick förekomma på frimärken både i Australien och Storbritannien. Med detta så går jag över på tandnotingen, som är basen för det mest betydelsefulla, ekonomiskt betydelsefulla fisket i Antarktis, och som kommer att pratas en hel del om senare idag. Det är en stor fisk som fångas i det reglerade fisket på långrev, stora krokar, ofta på 1000 meters djup. Fiskarna som kommer upp är ofta 1 meter långa, och de största exemplaren har kunnat vara uppåt 2 meter. Det här fisket är idag reglerat, och det kom alltså inte igång förrän, som ni kan se, efter 1982, när vi hade konventionen på plats.
Och det betyder att vi har ett fiske som är reglerat, stabilt och förmodligen uthålligt. Det roliga med den här fisken är att även den beskrevs för första gången av en forskare på Riksmuseet från svenska Eldslandsexpeditionen på 1890-talet. F.A. Smith 1895 beskrev den här. Och Dysosticus eleginoides, patagonisk tandnoting i en publikation. Kungliga vetenskapsakademins handlingar. Så såg fisken ut. Och eftersom den beskrevs här på museet så har vi typexemplaret hos oss i en spritburk nere i källaren. Jag har inte tagit upp den. Men jag har en bild på den så att ni kan se hur den ser ut. Och som ni ser så är den ganska liten. Men det beror ju på att de trålade inte på 1000 meters djup på 1890-talet. Utan de tog de kustnära fiskarna. Där växer juvenilerna upp. Så därför är det en relativt liten fisk som är typen för den här arten. Dysosticus eleginoides. Det fanns även en annan art som började fiskas senare. Den antarktiska tandnotingen. Ni ser att fisket kom igång långt senare. Och den är nämligen svårare att komma åt. Den är närmare kontinenten. Den är längre söderut och till stor del under is. Så därför är det fisket startat senare. Nå, vad har kamelar för uppgifter? En uppgift var ju att bevara hela ekosystemet. Och ett av problemen när fisket startade var att det fångades ganska mycket fågel på krokarna. När man lade ner en långrev som skulle ner till 1000 meters djup så var det krokar med bete på som albatrosser och petreller bet på och dog i hundratal. Men det där problemet är löst i det reglerade fisket. Idag fångas det inga fåglar längre på krokarna. Och tekniken man använder är så kallade tory lines, skrämselliner som hänger på varsin sida om långreven när den går upp och när den går ner och håller fåglarna borta. Detta gäller det reglerade fisket. Problemet är naturligtvis att det finns tjuvfiske här som på många andra håll. IUU fishery som det heter på engelska. Det illegala oreglerade fisket. Samvetslösa personer kan köpa en gammal skorv, dra ihop lite besättning, flagga den under en bekvämlighetsflagg och döpa den till någonting, fara ner och fånga tandnoting och komma hem och tjäna in hela resan och lite mer om han lyckas sälja fångsten. Kamelar jobbar emot det här tjuvfisket genom att ha lister på fartyg som är illegala fiskande. Jag ska nämna att fisket då bedrivs inte med långrev utan med nät som sen förloras och ligger kvar och spökfiskar. Så det är alla möjliga problem med det här fisket. Och ett annat sätt som kamelar jobbar mot det här är att allt reglerat fiske ska vara certifierat. Så du får inte sälja fisken i någon hamn om det inte finns ett certifikat med fångsten. Kamelar försöker också upprätta marina skyddsområden där biomassan och alla fiskar och alla andra djur ska vara skyddade. Vi hade en stor triumf på mötet förra året, precis för ett år sedan. Och jag tror att vi är tre stycken som var närvarande då i Australien. Det är Stuart, det är jag och Staffan Danielsson om han har kommit. Han har kommit, han sitter där. Titta på honom, han jobbar på miljödepartementet. Vi var alla där när den här stora händelsen inträffade att vi kunde avsätta ett marint skyddsområde som är tre gånger större än Sverige. Och jag tror att vi kommer få höra mer detaljer om det utav Stuart som kommer i föredrag just före lunch. Jag nämnde någonting om kamelar som öppnade idag. För första gången har vi ingen svensk representation på första veckan av det här mötet. Det är två veckors möten som pågår i Australien. Och Sverige har bestämt sig för att skicka ner en person andra veckan i år. Och det är tyvärr en trend på neddragning av det politiska intresset för Antarktis som ett antal av oss som har varit aktiva och kunnat se den här utvecklingen sedan 1980-talet djupt beklagar.
Vi skrev ett brev till miljöministern och utrikesministern i maj i år. Och vi publicerade en tidskriftsartikel i juli i år. Där vi säger att Sverige borde ta sitt ansvar, fortsätta ta ansvar för att vara aktiv både i Antarktisfördraget och i Camelar. Den som vill läsa mer av det här kan läsa på posters här ute där den finns anslagen. Och den som vill studera det ändå mer kan gå in på Sydsvenskans hemsida och söka på Antarktis så får man upp texten. Vi har inte fått något svar ifrån UD ännu. Tack för mig.